Och för 9.3b, då har jag sambandet att effekt är samma som energi dividerat med tiden. Jag bryter ut tiden. Energi genom effekt. Och den energi som behövs, det är ju den här energin. Jag använder det oavrundade svaret. Och så tar jag och tittar på effekten. Den var 1000 watt, 1 kilowatt. Och tar jag det där då delat med 1000 så får jag 600 sekunder. Avrundar till korrekt antal värdesiffror. Två stycken. Jag får då till 610 sekunder. Och det där blir väl ungefär detsamma som 10 minuter eftersom att det går 60 sekunder på varje minut. Så vill man svara i minuter så blir ju det här ungefär 10 minuter då.